Rusta ruskar om med en stark rapport och så får vi en nykomling på börsen i form av WeSports. Alldeles strax är de med oss här i programmet. Det är tisdag den 9 december du tittar på Börsfrukost. Ganska nyhetsrikt tisdag ska jag tillägga, därför roligt att ha EFNs egen Elin Wiker med mig här i studion. Jag tänkte vi ska börja med Rusta eftersom det inte är så mycket särskilt med själva börsutvecklingen. Men några tankar om den här rapporten? Det är ju en stark rapport som kommer från lågpriskedjan. Man växer 8% och om vi exkluderar då valutaeffekt så är det över 9%. Det är väl ganska starkt om vi tittar på jämförbar tillväxt, det ligger över 5%. Så att det här visar ju på styrka. Bolaget har ju som vi ser gått lite sådär på börsen. Den får sådana tillfällen och sen så tappar den igen. Om det här är rapporter som kommer lyfta den till nya nivåer, ja kanske i alla fall nu, men det gäller också att julförsäljningen och de kommande kvartalen ser bra ut och det tycker jag att den avgående vdn då, Göran Westerberg, pratar om att just julhandeln har börjat bra. Det ser också rätt bra ut i Finland och Tyskland. De har haft lite problem med Finland tidigare, men man menar att det var på grund av sommarsäsongen. Man har haft negativa valutaeffekter, men nu ska vi snart få medvind på det. Vi tar en titt igen på kursutvecklingen. Som Elin nämnde, det har inte gått jättebra att notera att man måste ha varit med från början. Noteringen nästan för att ha tjänat pengar på den här aktien. Om vi byter vy och tittar hittills i år, har det varit ett ganska ruskigt år, även om det har vänt upp lite grann på slutet. Intressant, du nämnde att julhandeln ser ut att gå bra. Det här är en rapport fram till sista oktober. Man pratar om att novembers julhandel blivit i linje med eller lite bättre. Ett litet kvartal men ändå hopp om vändning. Hopp om vändning, och jag tycker att det är positivt att det är högre snittkvitton, att man optimerar sina kampanjer. Jag tycker att Rusta ändå är ett bevis på ett kvalitetsbolag inom lågprissegmentet. Att man verkligen kan jobba med sina olika strategier och sina koncept. Vi går vidare till tyska ThyssenKrupp som också rapporterat från liten till stor. Några korta tankar där? Att det ser ut som det verkar vara en liten besvikelse om vi blickar framåt. Det såg väl hyfsat ut i kvartalet, men ja, det är väl ett bolag som också gått hyfsat bra på börsen senaste året. Jag nämnde att det var nyhetsrikt. Några makronyheter är att Donald Trump ska presentera ett stödpaket på $12 miljarder för amerikanska bönder som hamnat i kläm under hans tullkrig, inte minst på grund av minskat sojaförsäljning till USA. Mycket uppmärksamhet kring fredssamtal i Ukraina i nyhetsflödet och fortsatta rubriker kring budstriden rörande Warner Brothers där Paramount kommit in som en friare i konkurrens med Netflix. Skanska har vi en kursgraf på. De har fått en tilläggsorder på datacenter. Jag brukar inte studsa på de nyheterna, men kolla kursutvecklingen. Känns som att det kommer nya amerikanska datacenterorder varje vecka. Får jag flika in bara säga en sak? Jag noterar ju också att Nvidia ser ut att handlas upp över 2% i efterhanden. Den var upp nästan 2% igår också. Det är ju på grund av att man nu USA ska tillåta att man exporterar de här H200-chippen då till Kina. Den näst bästa modellen till inte H100, Kina. Men H200. Apropå återkommande nyheter, Avanza har teknikproblem än en gång. Nu på tisdag morgon när många depåer ser tomma ut, vilket låter psykologiskt nedbrytande. Däremot får både Avanza och Nordnet höjda rekommendationer ifrån JP Morgan. Jag kollade mitt konto. Det var inga problem där. Nej, för du har kanske investerat i den här kursgrafen. Lundin Gold är en vinnare som räknar med att öka sin produktion och i gruvan Fruta del Norte i Ecuador. Det drivs förstås av stigande guldpriser också. Det här kommer ett pressmeddelande på måndagskvällen. En hel del snack om fransk budgetomröstning också. Det här rör socialförsäkringar men kan vara avgörande för budgetbalansen. Kan bli en makrorysare. Också mycket prat om amerikanska 10-åringar som klättrat en del på sista tiden. Men jag vill nämna att Deutsche Bank också sänkt Volvo till behåll. Om vi tittar på den här kursgrafen ser vi Volvo i kombination med konkurrenten Traton i ljusare färg där nere. Volvo har stuckit iväg rejält kursmässigt på senare tiden. Tyskland väntas också bli dragloket för verkstads- och lastbilskonjunkturen kommande år, tror Deutsche Bank, som därmed föredrar Traton. Någon verkstadsreflektion från dig? Inte direkt. Lastbilar som lastbilar, och det här är inte bolag som jag kanske dras till så mycket. De är väl super som investeringar senaste året och högutdelande Volvo minsann, men
tycker det är lite för låg tillväxt. Ja, och tillväxten är väl en konjunkturfråga. Potentialen är större alltså i Traton respektive Daimler som också föredras utav just Deutsche Bank. Klockan har nu slagit 9. Vi ska ta en titt på morgonens rörelser. Ganska blandad börs där EQT ligger i toppen bland de mest omsatta bolagen. Det här är efter en köprekommendation, också den ifrån JP Morgan som alltså verkar titta till den svenska finansindustrin. Men Rusta verkar nosa på tvåsiffrig uppgång denna morgon. Elin, några tankar där? Att det är glädjande och även förväntat. Med en sån här typ av rapport så kommer gissningsvis då estimaten behöva justeras. Särskilt när man också pratar om att det har börjat starkt i nästa kvartal. Så att det är mycket saker som är positivt där. Avanza Bank verkar endast ner 1% ungefär, trots då positiva analytikerrekommendationer, kanske teknikproblemen som återkommer. BioArctic har vi inte nämnt. Omnämns som upptaget i kinesisk försäkringsbransch som en omfattad Leqembi, alltså Alzheimers behandling som täcks av kinesiska privata sjukvårdsförsäkringar, kan vara en drivkraft där. Saab tog jag med på listan apropå fredssamtal och var gårdagens vinnare, och EQT som sagt upp 3%. Vi har ju vår nykomling på börsen idag, WeSport, som sagt. Den aktien handlas ner. Teckningskursen var väl 80 kronor, nu ligger den på 78,8 här i öppnande handeln. Jag hörde att småsparare som tecknat den har fått ganska full tilldelning, vilket är lite ovanligt. Man signalerade dock själv att aktien var övertecknad flera gånger om inför den här öppningen. Jag brukar ju alltid ställa frågan på Twitter om folk har fått de aktierna de ska. Jag har inte fått några svar direkt den här gången. Men jag får många som säger att de inte just har tecknat WeSport. Så att, jag tror att intresset har väl inte varit lika stort som för andra noteringar. Och det är ganska litet, så att det kanske inga större institutioner som heller tagit det här. Det är Handelsbanken, DNB och Svea som har varit då ankarinvesterare med 30%. Ett lite mindre bolag, också 2 miljarder kronor ungefär i börsvärde. Ted Sporre heter vdn som är med oss alldeles strax efter klockringningsceremonin som sker i centrala Stockholm. Vi tar en titt på börspianot medan vi väntar på WeSport. Vi har EQT följt av Epiroc och Saab i toppen bland storbolagen. Värst går det för Boliden och nyss nämnda Volvo som tappar en dryg procent, sannolikt i spåren av den här rekommendationssänkningen. Stor institutionell jätte i form av Deutsche Bank som sänker vår lastbilsfavorit. Någonting annat som pockar på uppmärksamheten här? Det är en ganska stillsam börsöppning tycker jag. Det man reagerar på är väl också hur starkt det gått i december. Att det känns som vi helt glömde den här lilla veckan i november då vi var lite dystra. Orosveckan. Tänkte vi ska, medan vi väntar på WeSport kan vi prata lite om hur oro och eufori kanske påverkar börskurser mer än vad vi tror. Vi brukar säga att det är vinsterna som avgör kursen, men den här grafen visar att det inte bara är det som gäller. Elin, du kan väl ta oss igenom kursen? Ja, vinsttillväxten ska ju avgöra var aktien tar vägen över tid. Men under kortare perspektiv så är ju börsen lite mer dramatisk. Och det vi då ser är ju att det faktiskt är värderingen som är det som justeras eller förändras över den här tiden. Eftersom att vinsterna som man ser här då, som är det blåa, förändras inte så mycket. Även om börsen går ner så ligger vinsterna ändå hyfsat stilla. Så att, det talar också för att man under de här perioderna kan plocka upp många bolag billigare. Sen så handlade det också om att vi var osäkra kring vinsterna och att man tyckte att de borde justeras mer men inte gjordes det. Men med rätta då nu i efterhand. Om vi går tillbaka till bilden så ser vi ju apriloron väldigt tydlig. Då var det inte vinsterna som stod i fokus förstås utan osäkerheten i världen. Ett stort rött negativt fält. Å andra sidan kan man ju tycka att vi nu är lite för euforiska. Vi har lämnat vinstutvecklingen, den långsamma vinstutvecklingen långt under oss och flugit vidare uppåt. Ja, jag håller inte helt med i den tolkningen. Jag tycker att man visst brydde sig om vinsterna och man förväntade sig att vinsterna skulle behöva justeras ner och man blev lite mer orolig på det. Men just att volatiliteten ligger i värderingen och inte i vinsterna. Vilket talar väl för våra känslostyrda liv inombords, att vi blir mer rädda än vad vi kanske behöver. Från vinster till WeSport som är med oss. Min kollega Kelly Connelin står på plats och har bevittnat klockringningsceremonin och ska intervjua Ted Sporre. Varsågod Kelly. Grattis till börsnoteringen. Stor dag för er. Hur glada är ni?
Mycket glada, men framförallt ser vi det som starten på nästa fas och kanske inte ett mål i sig. Och aktien den sjunker något här i börsöppning, men står aktien högre eller lägre om ett år? Jag ser ju jättemycket värde i det här bolaget och den planen som vi har framåt, så att det finns ett enkelt svar på den frågan. Är du nöjd med ägarspridningen? Verkligen. Vi har fått ett jättefint stöd av rätt ägare som jag ser det, så verkligen. Ni är specialiserade inom sportutrustning och serieförvärvare lite grann nu inom detta. Vill du ge en kort introduktion till vilka ni är och vad ni gör och vad ni erbjuder? Ja, men jättegärna. Vi är Nordens ledande specialistgrupp inom sport- och fritidsutrustning. Och det vi gör, det är att vi äger och utvecklar både ledande kunddestinationer, ledande produktvarumärken och också distribution inom ett antal utvalda sportkategorier. Och det skiljer sig ganska mycket jämfört med våra konkurrenter. Dels att vi driver ett specialistfokus där vi har ett annat djup i sortimentet, vi har en annan nivå av expertis och vi har också lite mer online-fokus. Sen om man tittar på affärsmodellen så är just den vertikala integrationen, att vi finns i många delar av värdekedjan, en nyckel. Både för att göra det bättre för kunderna men också för att driva lönsamhet på riktigt. Och till sist som du var inne på det här med serieförvärvare så har ju vi en modell där vi både jobbar mycket med organisk tillväxt, mycket affärsutveckling i våra bolag, men kombinerar det med en stark M&A-agenda. Och det gör vi både för att det ger oss möjligheten som ett verktyg att ta de positionerna som vi vill i de sportkategorierna, men också för att det ger oss extra tillväxt. Det är lugnt. Vad är er unika position mot alla andra liknande noterade bolag som finns? Ja, men det är som jag var inne på. Vi har ett specialistsortiment. Så vi fokuserar på en kund som är en entusiastkund och sen bygger vi vår position därifrån. Så det finns en jättestyrka i alla de starka specialistbolagen som är del av WeSports Group. Hur kommer det sig att ni går till börsen idag? Ja, men det har nog alltid legat i korten som en del i den här tillväxtresan. Sen så är bolaget väldigt, väldigt väl förberett. Och i mina ögon också så finns det en sån otrolig kultur av tävlingsinstinkt. Så att vi är väldigt övertygade om att det dels ger oss möjlighet att växa ännu mer. Men också att vi är en grupp som klarar av att leverera kvartal för kvartal på ett fint sätt. Och hur ser du på konjunkturen och konsumenten inför 2026? Ja, men det som är intressant är att vi har sett också i branschen att liksom det börjar vända och det bubblar ganska mycket genom konsument just nu. Och vi har ju en historik av att vi har slagit marknaden rejält alla år egentligen organiskt. Så att det blir väldigt spännande att se vad vi kan leverera när det här liksom börjar vända sakteliga. Tack Ted. Tack så mycket. Och tack ni som tittat ska vi säga. Också intressant tycker jag att det bubblar bland konsumenten. 2 positiva signaler ifrån Rusta tidigare och WeSport idag. Elin, avslutande reflektion? Ja, som sagt, teknisk-kursen var på 80 kronor. Den handlas nu runt 76. Så att, tyvärr ingen positiv börsöppning för dem. Ner 5% ungefär. Men det kanske blir bättre under dagen och bättre på längre sikt. Det lät ju här på vd som att han tycker att aktiekursen den ska upp på ett år. Bättre går det i alla fall för Rusta upp 12% och Embracer som vi inte hunnit nämnt som handlades ner kraftigt efter gårdagens avskiljning och uppdelning upp 2,4%. Saab är dagens mest omsatta aktie, klättrar 2%. Häng med oss igen i Börslunch 11.45 och ha en trevlig förmiddag.